En sak som jag fångas av när jag skrivit om det här är våran oerhörda intresse för ursprung. Så min fråga till den här gruppen, den var om man, så att säga, om man får en fråga om sitt ursprung, vad svarar man och vad tänker man? Vi kan se den där upphakningen vid ursprung, menar jag, på alla möjliga sätt. Alltså, alla dessa människor nu som topsar sig och skickar in det för att gentesta sig. Och sen så säger de, jag kommer från Mellanöstern då, 60 000 år sedan. Alltså, det är ju struntprat kort och gott och ingenting annat. Det finns naturligtvis sådana gener och den finns i alla oss. Alltså, generna är, om man tittar på en riktiga släktträd så är det ju så att på några generationer bara så har man ju enorma mängder. Alltså, vi har 16 förfäder på någonstans 100 år. Va? På 1000 år tillbaka till vikingatiden, 1 miljon. Om man gör en gentest 60 000 tillbaka i tiden har vi bara en förfader. Det är ju helt anmärkningsvärt. Man reducerar, kokar bort och så får man ett rent och fint och prydligt ursprung. Och det är den tanken om att liksom vi kommer någonstans ifrån. Det finns någon liksom klar du är si, du är så. Som finns när det gäller varor, när det gäller saker, när det gäller människor. Vi är otroligt ivriga att sätta den här ursprungsskylten på fast vi ju vet hur det ser ut. Det är en himla röra helt enkelt. Så min fråga till er var det helt enkelt. Vad svarar ni? Är det automatiskt svar eller blir ni arga innerst inne? Eller i alla fall svarar förorten Högdalen eller så som jag skulle svara. Ska jag börja? Jag tycker jag har faktiskt också funderat på frågan. Och ibland så jag svarar faktiskt alltid lite olika. Det beror ju på var man är någonstans. Jag har bott i Skåne mer än halva mitt vuxna liv. Och jag tror att jag ibland säger att jag är från Skåne och ibland så säger jag att jag är norrbottning fast jag inte har bott där sedan jag var 5 år. Och allting är ju anpassat till var i världen man befinner sig, hur viktigt det är att kommunicera. I vissa sammanhang är det viktigare, jag är i Umeå, är det viktigare för mig att säga att jag banne mig, jag har bott i Umeå än vad det är om jag är i Sydafrika. Då säger jag att jag är från Sverige. Så där kan man ju hålla på hela tiden och jag tycker också det är intressant med den här upphakningen om vem vi är egentligen är. För det tycker jag inte alls är ett dugg intressant för jag vet fortfarande inte vem jag är. Så att det, och det är det vi ganska mycket, jag jobbar som sagt bara själv på museum, att jag tror att vi är med och definierar, vi hjälper människor, vissa människor att definiera vilka de är. Och andra håller vi utanför det där. Vi liksom gör någon sån här normalisering av vad det är att vara svensk då i det sammanhanget. Jag vet inte om någon vill hänga på. Jag brukar mest bli irriterad när jag får frågan. För att för mig är det ett filter där jag uppfattar som att det jag kommer att säga kommer att filtreras genom mitt ursprung. Och också att man ledde, jag som har jobbat med diskrimineringsfrågor och diskrimineringsrätt och frånvaro av data och statistik så att säga, om ursprung som man gör i Storbritannien eller USA. Så att varje gång frågan tas upp så är det ju så att man får höra att ja, men det gör vi inte för ursprunget är inte intressant. Men det första frågan jag får i alla sammanhang det är ju nu, det är var kommer du ifrån? Apropå flytande identiteter också att frågan blev ju mycket, mycket enklare för mig. Jag är första generations invandrare. Men jag har bott väldigt många år i Skåne. Och saker blev mycket enklare när jag flyttade till Stockholm. För jag hade förvärvat mig skånska diftonger utan att vara medveten om det. Så fort jag öppnade munnen första åren i Stockholm, nu har de försvunnit eftersom jag är härmarsvenska egentligen. Det är inte, jag lärde mig som vuxen. Så första åren i Stockholm var så fort jag öppnade munnen så fick jag höra, du kommer söderifrån va? Och då svarade jag ja, utan att precisera varifrån, så slapp jag resten av frågan. Men det blev lättare plötsligt, då blev jag en skåning. Då blev jag närmare Danmark. Mina åsikter blev inte lika provokativa, även om de var provokativa. Jag får den här frågan ganska ofta, jag får den frågan flera gånger i veckan. Och det är, ursäkta språket, så jävla irriterande varje gång. Men jag svarar snällt. Jag kommer från Bosnien. För det är ju det folk vill veta. Vilket är mitt ursprungsland. De vill inte höra att jag kommer från Småland eller något sånt där. Men det som också... Det blir liksom att den här frågan kommer
alla möjliga sammanhang. När man inte är beredd. Och på en sekund så blir jag någon som är utanför. Någon som kommer någon annanstans ifrån. Någon som kanske inte hör till. Och det här är mitt eget huvud. Men det är det som händer. Jag vill citera Magdalena Ribbing som säger: fråga inte var folk kommer ifrån, det är ohyfsat. Man gör det inte. Låt bli. Lyssna på Ribbing. Hon är mycket klok när det gäller det. Det som också är intressant är att när det ändå sker bra saker, när man gör någonting som är bra, då vill folk liksom, som när jag skrev den här boken och den fick bra recensioner och sådär, så blev jag plötsligt boråsare, fast jag bott i Borås i typ 3 år. Jag blev smålänning, för att jag kom till Småland som flykting, det var liksom första. Men jag är också Solnabo, för att jag bor i Solna nu. Så plötsligt är jag liksom lite överallt så där, och hör till. Men den här frågan, den gör någonting med folk. Det händer någonting med mig när jag får den frågan, när jag sitter på en presskonferens och väntar på att statsministern ska säga någonting och jag är liksom i full fokus på det. Och så frågar någon mig: var kommer du ifrån? Jaha. Så fråga inte det, snälla. Men jag tänker samtidigt, alltså jag förväntade mig nästan en sån reaktion också. Det är klart att det är störande och så, men det intressanta är att människor är väldigt upptagna vid det. Inte bara i den här liksom störande meningen att man undrar när man ser någon som inte passar in. Utan alltså det är en otrolig, alltså folk, de letar efter sina rötter och de ska liksom hitta tillbaka precis vem de var och därifrån kom de. Som om man liksom kom någonstans ifrån föräldrarna och så vidare. Det görs ju inte. Det är ju en himla soppa alltihopa egentligen. Och är man arkeolog så har man föremål och då säger det går ut på hela tiden att föremålen kommer någonstans ifrån och så ska det liksom talas om och stadsfästas och då det kommer där och därifrån och då är det gjort där. Och så säger någon annan någonting annat och då blir alla alldeles till sig och det måste enas, det kommer därifrån. Och självverket är det förstås så att metallen kommer från ett håll och mönstret kommer från ett tredje håll och hantverkaren kommer från ett fjärde och på det där sätt röra ner. Men vi vill på något sätt ha det där enkla. Inte bara det här att vi är upptagna och tittar på andra människor som inte ser ut som oss. Utan jag menar också att det är någonting, alltså i vår tid lite grann. Att det är så viktigt att veta det där. Eller är det bara viktigt? Alltså, ni antyder att det är viktigt för alla andra. Är det inte viktigt för oss? Är det andra som tycker att det är viktigt och inte man själv? Jag tror det är viktigt. Problemet är inte om det är viktigt. Eller stora frågan är inte om det är viktigt eller inte. Det har ju en viss vikt. Men problemet är diskrepansen mellan den offentliga retoriken. När man säger att det inte är viktigt, men de facto politiken utöver det. Men också den frågan som du blir ännu mer irriterad än jag får. Var kommer du ifrån? Jag kallar det lite grann för identitetspolitik på individnivå. För man måste filtrera mig genom ett filter för att höra vad jag säger. Den diskrepansen är irriterande. Väldigt irriterande. För när jag kommer ursprungligen från ett land där identitetspolitiken har nu fört sig in i det sista och det är en total katastrof. Men då vet man att det är så. Det är liksom det så det ser ut. Men vi låtsas i det här landet som att vi inte har en identitetspolitik. Medan vi får bära den på alltså varje individ var för sig. Det är det som irriterar mig i alla fall. Ja. Jo, det är jobbigt. Och det är jobbigt för mig och det är jag som definierar det för att det är mig frågan riktar sig till. För att vad spelar det för roll? Och det alltså
grejen är att jag vet att det här inte är illa menat på något sätt från den personen som det kommer ifrån. Det är inte det det handlar om. Jag fördömer absolut inte de individerna. Det är inte det liksom. Men det är det här att för mig, jag kopplar det till saker som att liksom, man är inte som all, för det är ingen annan som får frågan. Det är ingen annan som får frågan på en presskonferens där jag är den enda personen som kommer från ett annat land. Är det ingen annan som får frågan, var kommer du ifrån? Det är bara jag. Jag tror att irritationen kommer från två saker. Precis som du säger, det, frågan i sig är inte problematisk. Eller som du uttryckte, det kan vara nyfikenhet som är väldigt positiv i sig. Men om du får det minst en gång om dagen, minst 5 dagar i veckan, det kommer faktiskt till en nivå där du blir irriterad. Det andra tror jag handlar om att du tillskrivs mot din egen vilja en tillhörighet eller en identitet på någon annans villkor. Alltså man frågar dig för att placera dig i ett fack. Och det problemet förknippat just med att de här två hör ihop, att du får den frågan så pass ofta. Det är inte så att du får den en gång i månaden. Det är 12 gånger om året jag kan leva med det, men det är lite oftare än så. Och om man tittar på vad som händer med den nya generationen, det har dykt upp nya ord, till exempel det har dykt upp ordet rasifierad. Men där finns det ju samma tendens. Jag fick några gånger frågan, vad tycker du som är rasifierad? Och min fråga var, vem har sagt att jag är rasifierad? Det är samma problematik, alltså ta sig friheten att tillskriva andra en identitet. Man kan tycka det, man kan tänka tanken, men att ta sig friheten att tilldela andra identitet eller tillhörighet på det här offentliga sättet, och när du upprepar så många gånger, det blir minst sagt irriterande. Jag vet inte om du är nöjd med det svaret. Men det obehagliga i det ni säger, det är ju att det likställs, alltså ursprung likställs med identitet, för det är ju egentligen det ni säger nu. Plötsligt blir ursprunget identiteten, ja. Och det kan ju inte vara ljud. Jag blir irriterad på det därför. Mm. För att man tror att svaret på, och då menar jag alltså också arkeologiska ting, va? Så att det är inte bara människor som ordnas in i den här, utan den här städandet och renandet, är att man tänker sig att man får ett helt paket. Jaha, det kommer därifrån. Då förstår man massor plötsligt om er eller om den här vinskopan eller vad det nu kan vara för någonting vi hittar arkeologiskt. Alltså det är en slags överföring av ursprungsorten, som om det nu fanns en sån, till ett kit. Så. Mm. Och det gäller er och så, om ni ursäktar, och så jämställer vi liksom människor och saker. Man gör likadant hela tiden. Det retar mig mycket, att man lägger in mycket i det, och det är det du är inne på, antar jag. Jag tänker också att det handlar, förlåt, att det handlar väldigt mycket att man tar sig rätten att definiera hela tiden. Mm. Att man hela tiden tar sig rätt att definiera vem som ser annorlunda ut i ett rum beroende på någonting man tar sig rätt. Och det här ser man ju väldigt mycket på kulturinstitutioner. Jag kan bara prata från museum där jag själv jobbar. Att vi är väldigt bra på att ta oss rätten att tolka ut andra människor och deras erfarenheter. Jag har arbetat i väldigt många år med att försöka förändra hur rekryteringsbasen ser ut till museer och andra kulturinstitutioner. Och det tillhör nog bland det svåraste jag någonsin har gjort i hela mitt liv. För att man kommer i en återvändsgränd hela tiden. Där jag tror att det hamnar precis i den här frågan. Till slut ska man börja mäta och väga folk nästan. Man ska nästan hitta någon. Men nu har vi fyllt det. Och det handlar om att majoritetssamhället, eller som man säger i norra Sverige, storsvensken, tar på sig rätten att definiera hur jämlikheten och jämställdheten ska se ut hela tiden. Och det är därför jag kan bara föreställa mig hur jobbig den här frågan är, för det är någon annan som definierar den hela tiden. Och det tror jag är, det är ganska farligt också, tror jag. Jag kan berätta för er, min mamma, hon tacklar det här på ett helt fantastiskt sätt. Hon får den här frågan, och hon får den också ganska ofta. Så säger hon på sin jättebrutna svenska, från Sverige, kommer du ifrån? Och det blir så här liksom,
man vet inte riktigt vad man ska säga. Det blir så här jättekonstig stämning. Personen blir väldigt så här obekväm. Och jag tyckte det var ett fiffigt sätt att vända det. Jag kan svara på din fråga ändå. Jag är på en plats där människor ser ut olika. Jag känner mig jättehemma här. Mm. Sverige är liksom mitt lika mycket som ditt. Bra. Jag funderar på en av dina frågor som du skickade ut, den här, ja, om hur man ska se till att bryta den här idén om att många, kanske yngre då som du skriver, inte tycker att kulturlivet om man, i stort är till för dem. Alltså, utveckla det lite grann. I mitt arbete, jag skriver väldigt mycket om integration och migration också. Så är jag ute och pratar med folk, bland annat i våra förorter. Och jag var där en gång när statsminister Stefan Löfven besökte Rinkeby. Och så pratade jag med några killar som var där på torget. Och de var så här, bara, men vi är inte en del av det här landet. Vi är inte en del av Sverige. Jaha, men ni är ju födda här. Ni talar ju svenska flytande. Ni vet ju inget annat. Nej, men vi är inte med. Och det är ett jättestort problem för alla oss. Man åker aldrig in till stan. Man åker aldrig och besöker alla dessa fantastiska museum som vi har. Fast möjlighet finns det gratis, det går. Men det är till för någon annan. Hur ska man inkludera? Jag vet att det görs jättemycket, jättebra arbete. Men det är någonting som är fel när våra ungdomar tycker att de inte att vårt kulturliv inte är till för dem. Och jag har absolut inget svar. Jag säger inte att det är någons fel, men det är ett jättestort problem. Jag kan inte låta bli. Jag tror jag har pratat om det här i något sammanhang tidigare. Jag kommer från norra Sverige. Jag kommer inte från någon aristokrati. Jag kommer från tvärtom aristokrati, kan man säga. Och när jag började läsa på någonting som heter Kulturvetarlinjen, för jag skulle någon gång i framtiden jobba på museum, så var jag på ett av de stora museerna i Stockholm. Gjorde en dyr resa hit för att se på en utställning som jag tror hette Svenska traditioner. Det här är ganska länge sedan, som ni hör. Det kan ha varit i mitten på 80-talet eller någonting sånt där. Och det har nog format mig. Alltså, jag gick ut därifrån ganska så knäckt, ska jag säga, för att jag fick serverat mig. Sen läste jag etnologi, sen förstod jag lite mer att de traditioner jag såg var ju borgerliga. Men jag fattade inte det då. Jag förstod inte det. Det jag förstod, det var att jag var fel. Det var vad jag förstod. Och jag tror att det lilla uns jag kände där då, det är ännu värre hos många unga människor idag, när man faktiskt bara definierar sig själv som fel. Jag hade fel bakgrund. Vi firade inte namnsdagar i min familj. Jag hittade en liten bild nära golvet på fulla raggare i Dalarna på midsommarafton. Jag tänkte, den kan jag åtminstone känna igen. Och tänkte jag, det finns ju inte nästan någon svensk som inte har varit full på midsommarafton. Men det pratar vi inte om, utan vi visar om de jävla semlorna och namnsdagsfirande. Och det där tror jag är... Nu gav ju inte jag upp, utan jag tänkte jag ska in och jag vill berätta en annan historia också.
Fast jag är ibland på väg att ge upp också, för jag tycker inte det har förändrats särskilt mycket. Jag tycker vi är lite aristokratiska fortfarande, eller åtminstone borgerliga fortfarande. Och det är inte, och det är också så här att geografi skiljer åt väldigt mycket. Jag kommer från Tornedalen, det ser inte alls ut som Skåne, om någon trodde det. Och då, om man pratar om svenska traditioner, så måste man komma ihåg det också. Traditioner följer också lite grann geografi ibland. Handlar om mat och sådana saker. Men det som jag menar, vad är svenska traditioner? Precis. Sverige är vi. Sverige mina är vi. Traditioner är dina mina. Traditioner. Precis. Och dina traditioner är mina. Nu tror jag inte längre, hoppas jag i alla fall, att det inte görs en stor utställning längre som heter svenska traditioner eller svenska seder. Ja, men det är man inte pratar så. Ju om svenska värderingar och då är ju svenska snart värderingar den utställningen. Svenska värderingar. Poängen är när man säger det att våra svenska värderingar hotas, då påstår man ju på något sätt att det inte är hela folkets, utan det är faktiskt bara en liten del som är svenska och resten är alltså någonting annat. Så det finns ju fortfarande det, kvar, skulle jag tro. Eller egentligen det är värderingar som är bra, som de som anses, ja, de är ju bra per definition utvis, annars skulle man inte referera till dem. Men att de omfattar även de som så att säga integrerats inom situationstecken. Ur mitt perspektiv är det som hände från 60-talet och framåt med den nya invandringen, för att återkoppla både till frågan och till temat, att vad man gjorde, det fanns en väldigt godtrogen och välmenande tro att ja, men invandrarna, det är lära sig språket, få till utbildning så att de får ett jobb, och när man fick ett jobb och var självförsörjande, då var man integrerad. Vad tog kulturfrågorna vägen? Integration, en del av integrationspolitiken handlade om, nu är jag lite sarkastiskt, pumpa pengar i invandrarföreningar där invandraren skulle behålla sin egen kultur. Snacka om identitetspolitik. Och då man fortsatte så i flera generationer. Och den första generationen tog till sig det i brist på alternativ och brist på kanske medvetenhet, men också politisk kraft att stå emot. Idag ser vi en annan generation, en generation som är född här, möjligen i andra led, som inte har ursprung än föräldrarnas så att säga, koppling till utlandet. Har gått i svenska skolor, har svenska som första språk och vägrar acceptera de här spelreglerna. Och då i brist på någon sorts medborgarrättsrörelse som det hände i andra länder, så har man de här grupperna hamnat i någon sorts separatism. Att nu ska vi hålla på med vårt eget. Och då blir alla andra arga. Men det är ju ett resultat av det vi har skapat själva. Genom 70-, 80- och 90-tal skulle jag säga. Och kulturen och kulturinstitutionerna hamnar idag i just det här problemet, att öppnar man sig för alla så blir man anklagad för att bedriva identitetspolitik. Stänger man av så blir man anklagad för att inte släppa in folk. Och då sitter man och är brist på vägledning från lagstiftarna, så vet man inte vad man ska göra riktigt. Men vi har ju det problemet att kulturen är inte till för alla. Och det finns de som kräver att den ska vara till för alla, men de vet inte riktigt hur de ska formulera det kravet. Och då hamnar vi i den här kriget. Nu kommer det faktiskt lite frågor från lyssnarna här. Det börjar skrivas. Och jag tänker att jag skickar in två av dem, för de skulle kanske kunna höra ihop. Den ena är, vi är inte med, men hur ska vi då göra åt saken på kulturinstitutioner? Och den andra är, hur kan vi prata om identitet? Ska vi sluta prata om begreppet? Finns något annat? Det var svåra frågor. Nej, det var lätt. Jag kan inte svara på den första i alla fall. Den är väldigt svår. När det gäller den andra är snarare reflektionen än ett svar. Jag tror inte det går att skippa identitet. Den finns där, den har alltid funnits där, den kommer alltid finnas där. Men vi måste acceptera att den är flytande, att den är väldigt komplex. Den etniska bakgrunden är inte tillika identitet. Kön är inte tillika identitet. Allting går ihop. Socioekonomisk bakgrund spelar roll. Det är de här ungdomarna som säger vi är inte med. Där finns ju inte bara så att säga
utländska bakgrunden, om man vill, men det är också socioekonomiska utsattheten som du var inne på. Det är en väldigt komplex, och det är det vi inte hanterat hittills. Man får inte heller glömma att ditt identitet har varit under väldigt lång tid i välfärdsstater, och inte minst i Sverige, en viktig parameter i att bygga välfärden. Jag menar, mammaledighet, identitetspolitik. Handikappparkering, identitetspolitik. Ska jag fortsätta? Det är hur mycket som helst. Det finns bra identitetspolitik, det finns dålig identitetspolitik. Och där måste man förhålla sig till identiteten som flytande för att möjligen gissa, jag vet inte, eller på ett bättre sätt identifiera det som är relevant och som vi behöver förhålla oss till och det som kanske inte är önskvärt att förhålla sig till. Och sen, alltså ibland funderar jag också på hur mycket just alltså det här vi, hur vi uttrycker de här sakerna, problemen, hur mycket det spelar roll. Alltså jag håller med dig, det finns förstås fullt med ungdomsgäng som känner sig icke hemma och inte, framförallt att kulturen inte är deras. Men om vi definierar det som ett migrationsproblem, alltså det var ett problem förra året, alltså som du säger, det är inte säkert ja, att nej, vi ska... Jag menar inte att det är ett migrationsproblem. Risken blir att vi kan få, alltså nästan alla problem i samhället idag kan vi ju på något sätt bara hitta på. Det är i sin grund i migrationsproblemet. Och man säger det, och sen blir det där. Alltså nu fick vi veta att varför polisen inte kan uppklara några cykelbrott eller några liksom småbrott och sånt där. Det är för att det har varit för mycket migranter. Det är helt omöjligt. Alltså allting kan på något sätt reduceras till detta. Och frågan här nu vad kulturinstitutionerna ska göra blir ju risken att om man då hela tiden säger så här, vi har så stora problem på kulturinstitutionerna för vi kan inte hantera det här med migration. Då har man liksom skapat ett problem som igen blir migrationen är ett problem. Så jag, ändå, det finns en slags risk i att och jag tror, jag tror inte alls det ligger där. Jag tror det ligger i den ojämlikheten som finns i kultur överhuvudtaget hela tiden. Så att om man liksom försöker se bortom migrationen på något vis, utan faktiskt hela tiden, alltså om man jobbar på offentliga kulturinstitutioner, då är de betalda av skattepengarna. Vi har ett demokratiskt uppdrag som, jag ska inte vara elak och inte mot, jag jobbar själv på museum så det får ju vara självkritik. Jag tror att de allra flesta faktiskt verkligen försöker. Men jag tror inte vi är så jättebra på det än. Därför vi pratade om det här när vi gick i rundvandring i utställningen tidigare, några utav oss tidigare. Jag tror att vi måste ha mer krav på oss utifrån. Jag tror att vi måste vara helt andra människor som jobbar på kulturinstitutionerna. Det kan vara några gamla kvar också, men jag tror att det måste förändras för att... Vi är liksom, man brukar faktiskt beskriva mer inom konstvärlden. Den här kadern av människorna som åker land och rike runt och kurerar utställningar. Det är ofta män. Och de är så här 45 år och de är vita. Och riktigt så illa är det inte om man tittar på kulturhistoriska museer i Sverige. Men jag tycker ibland att vi nästan kommer... Alltså vi lyssnar på varann, vi pratar med varann. Ibland har vi referensgrupper där vi tar in andra röster, men det är fortfarande vi som definierar. Och jag tror att grundproblemet ligger där. Och det kommer att hela, alltså vi kommer att handskas med migrationsfrågan precis som vi har handskas med klassfrågan som jag var inne på tidigare. Precis på samma lite vacklande, trevande, ibland bra, ibland sämre sätt faktiskt. Om vi inte förändrar, och vi måste inte förändra någonting. Men vi måste välja väg. Vi måste välja om vi ska vara konserverande eller om vi ska vara demokratiska och kreativa. Det tror jag det är valet vi måste göra. Jag känner bara så här, jag håller på att spricka här och vill bara säga tack. Varsågod. Gud. Nej, men precis det som du säger. Och jag tror också att kulturinstitutioner behöver spegla Sveriges befolkning. Det gör de inte idag. Långt ifrån. Och hur gör man det? Hur liksom rekryterar man? Hur tar man in de här rösterna? Det, ja. Men samtidigt kan jag väl känna lite så här, men herregud, lös det! Alltså... det är liksom... Jag håller med om det. Som jag sa tidigare, jag jobbade väldigt mycket med att försöka förändra det här tunga jobbet med att förändra
något så komplicerat som rekryteringsbas till kulturinstitutioner. Och det blir sån här, det blir som en slant man slänger och så slutar hela det med att egentligen är det fel på universiteten. Alltså att man skjuter frågan från sig själv till någon annan hela tiden som är ansvarig. Det är fel på utbildningssystemen. Därför ser det ut som de har fel rekrytering till universiteten. Därför blir det fel på museerna som jag kan då. Så försökte ändå jobba med, men det finns ju faktiskt museiutbildningar även i andra länder. Det är ju liksom inte bara Sverige som har dem. Och så håller man på och så håller man på. Och jag tror att det är så här. Och nu ska jag bara faktiskt ge en liten eloge till kulturförvaltningen i Malmö. Malmö är ju med, driver väldigt starkt fristadsprogram och tar emot förföljda författare, musiker. Vad man har lyckats med i kulturförvaltningen där, det är faktiskt att anställa de personerna som kommer in som fristadsförfattare. Och det har man gjort utan att ha hela de här, att det är fel på hela utbildningssystemet, utan man har sett behovet av att de här personerna kommer in. Och jag tror att man faktiskt, ibland är det så här enkelt att man måste bara göra det, helt enkelt. Problemen hittar man alltid. De kommer förr eller senare. Och det här, jag tror att vi måste inse att det här inte handlar om att det ska vara liksom PK eller rättvist eller någonting sånt. Det här handlar om vad är det för samhälle vi ska ha och att vi har det här samhället tillsammans. Jag tror att det är. Och nu pratar man om, jag pratar om museer, jag pratar om kulturhistoria. Och det är så här att i ett demokratiskt samhälle som håller samman så har alla röster lika rätt att höras. Och det gäller även historiskt sett. Och där, annars kommer vi inte att få, vi kommer inte att fungera som ett samhälle. Om det är det vi vill göra så kommer vi inte att göra det. Vi kommer att ha de här egna rummen. Där man inte bryr sig om museerna, man bryr sig inte om operan, man bryr sig inte om det ena och det andra. Men man hittar naturligtvis sina egna kulturyttringar som man fortsätter arbeta med. Revolution of Poetry till exempel och så vidare. Och det, om jag pratar i egen sak när det gäller museerna, så är det också så att det är faktiskt lite grann en överlevnadsfråga. Nu tror jag inte att det kommer att bli så här museinedläggning, död, museidöd i Sverige. Det är så starka institutioner, det är alla skolungar skjutsas dit hela tiden så att de kommer att finnas där alltid. Det som är den viktiga frågan i det här, det är vad man lär sig när man går på museet. För ibland blir jag lite rädd för att det sätter sig i skallen det man lär sig på museum. Och har man då inte en hel historia, har man inte olika perspektiv på historia, vad kommer man ut med för kunskap? När man går, hur präglas sin bild av historia? Jag vill faktiskt skicka in en fråga som kan tangera det lite. Här kommer först en öppen reflektion, uppfattar jag så. När uppstod besattheten av ursprung och identitet? Och sen kommer, vilka teorier, kunskaper har vi om hur människor relaterade till sitt ursprung eller plats i andra miljöer och tider, till exempel före nationalismen? Är det någon som känner för att fånga den? Kan inte du bara ta det sista en till? Jag tar den sista delen. Ja. Vilka teorier, kunskaper har vi om hur människor relaterades till ursprung och plats i andra miljöer och tider? Till exempel före nationalismen. Pass. Jag tänker före nationalismen. För ännu längre sedan, överhuvudtaget den här tanken på att människor är olika, man har tänkt annorlunda om sin värld. Alltså när vi pratar om, och när man visar utställningen här, så pratar man ju om att människor, nomader, att de reser. Och man tänker sig att människor reste och bytte miljö när de följde isen upp i Sverige. Om vi tar den här introduktionen på forntider där, när människan följer isen, då ser vi dem som att de byter miljö, liksom, de rör sig. Men det gör de ju inte. För där de bor, i norra Tyskland låt oss säga, där vill de jagar ren, de lever där i sitt islandskap. Så håller det på att smälta av. Vad gör de? Jo, de följer med sitt landskap. De rör sig inte alls.
Alltså, migration är inte migration i alla tider som vi ser det, utan de här människorna rör sig. De rör sig oerhört långa avstånd. Men i deras värld är de hemma hela tiden. Alltså människor som vandrar väldigt långa sträckor, polartrakter till exempel, där man alltså rör sig med renar och sina djur. Italien långt fram på 1800-talet, man rör sig i oerhörda sträckor. Och vi tycker det är skumt, och de här migrerar och de rör sig mellan kulturer. Men alltså, de människorna kanske inte uppfattar att de rör sig eller kommer någonstans ifrån eller ska någonstans. Utan de är hemma, de lever där helt enkelt. Så att man måste nog föreställa sig att människan... Alltså jag tänker mig så som håller på med äldre tid, att man måste tänka sig att människan ser annorlunda på de här sakerna som vi tycker är självklart. Alltså vi tycker att allt utom bofasthet verkar plågsamt och vedervärdigt, och det är det naturliga här i världen. Men det är ju en ytterst kort tid i människans historia. Det är en pyttetid som människan har varit bofast. I övrigt, det naturliga är förstås att röra sig. Och inte någonting konstigt. Så det måste man ändå förstå delvis, att människans föreställningar kring dem ursprung och så vidare är annorlunda. Sen tror jag man har varit besatt av det länge. Jag tror till stor del det handlar om en etnograf. Alltså när man upptäcker i moderna världen att någonting går förlorat, det är kärnvärden, och vad försvinner alltihopa, då blir det väldigt lätt att haka upp sig på det här, att det finns någon essens som var någonting, och det var lugn och ro och fint då. Och då försöker man skapa sig en bild av ett slags ursprungligt tillstånd, tradition, kultur eller någonting sånt. Men det är bara en förhoppning, så att säga. Det är en slags rädsloförhoppning man gör där. Och jag tror att människor har gjort det kanske i tider av osäkerhet. Och när man är utsatt så har man en tendens till det. För alltså, det är ju inte bara majoritetskulturen som söker sig till ursprunget. Alltså, jag menar, det var ju motrörelse som förstås vi måste ibland bejaka, men man kan tycka att den är oerhört problematisk också. Att man som minoritetsgrupp också börjar DNA-testa sig för att hävda sin rätt till, och vi har alltid varit och vi har brukat. Alltså, det här språkbruket finns ju på om man kallar det sidor, båda sidor. Och det är problematiskt naturligtvis. Ja, precis, och om man tittar på första generations invandrare så har de ofta den typen av motsättningar sig emellan. Däremot om man tittar på de som är födda här, den här nya generationen, de har ett helt annat förhållningssätt. De har inget annanstans att titta på. Och jag tror att ett sätt att svara på frågan, det är ju att kanske vi ska lyssna på dem lite mer. Den typen av samråd som du förespråkade i flera tillfällen, Eva. Jag tror, lyssna mer. Lyssna, ge utrymme mer till dem. För det är deras framtid. Den är inte min. Sitter vi här och väntar på nya frågor? Det ser ut som att det kommer frågor. Ja. Om ni vill ha det så ska ni få det också. Först kommer en reflektion. Ligger inte i mångfalden olika identiteter och ursprung, men att alla människors lika värde är det viktiga? Det är både en reflektion och en fråga kanske. Och sen kommer faktiskt en annan tanke kring just svenskhet och nationalitet. Vad tänker ni om den svenska modellen? Finns den? Motsatsen till att fråga till exempel, var kommer du ifrån? Är likgiltigheter, är det bättre? Ni får välja vilken ni vill spinna vidare på. Sista måste man ju fråga. Det finns ju inte bara frågan om var man kommer ifrån. Det måste ju kunna finnas massor frågor man kan ställa en människa. Man behöver inte bara vara likgiltig bara för att man inte är. Så kan det inte vara. Det måste jag faktiskt bara säga. Jag är inte likgiltig till folk, men jag frågar massa saker. Hur mår de till exempel? Ändå, va? Jag skulle vilja kommentera det där med mångfald och lika värde. Jag tror att problemet med, och jag tror att det problemet kommer från politiken, apropå vilket har en anknytning till svenska modellen. Vi har pratat väldigt mycket om mångfald, och det är ett ord som egentligen inte har en vare sig en offentlig definition eller en juridisk definition, utan alla lägger i det vad de känner för, och under väldigt lång tid så handlade det om etnicitet eller så att säga utländsk bakgrund. I början på 90-tal eller början på 2000-tal har jag en känsla var en tendens där man inkluderade även funktionsnedsättning i det, och sen inkluderade man allt annat, så att säga alla skyddade egenskaper och allt man tycker är värt att skydda även om det inte skyddade lagstiftningen, vilket är helt okej med mig. Det är liksom, det har jag inga problem med. Men mångfald är ju ett problematiskt begrepp, därför att
det går inte att ta på det på något sätt. För det säger inte hur mycket mångfald, alltså det säger inte proportioner, det är inte representativitet. Jag är inte så säker på att representation eller representativitet beroende på vad man menar. Det är två olika saker. Och det är nödvändigtvis bra. Jag är ingen anhängare av kvotering, jag är inte ens en anhängare av positiv särbehandling. Men jag tror att i lagstiftningen, britterna byggde upp någonting som var bra när de lånade det från USA. Och det kom till oss så småningom, och det är ju det här med lika rättigheter och lika möjligheter. Där lagar, regler, policies måste tillämpas på ett systematiskt och konsekvent sätt. Och så måste man öppna för nya möjligheter, det vill säga nyansera. Och det där är skillnaden, om alla är lika värda, vad betyder det i praktiken? Ja, det betyder inte att alla ska ha exakt samma sak. Och då förhoppningsvis uppstår mångfalden som en naturlig följd av att man konsekvent följer det tankemönstret. Men att beställa en mångfald på förhand, då vet jag inte hur man ska göra det. Antingen får man bryta mot lagstiftningen, eller så man tilldelar människor en identitet eller en tillhörighet. Eller så får man kvotera in. Eller, och jag personligen tror inte på de varianterna. Jag tror vi har pratat lite för mycket om mångfald och lite för lite om rättigheter. Kommer en fråga som kan vara riktad till dig, Eva, men jag tror att alla kanske vill reflektera kring den. Du har ju uppdrag att göra en förstudie för ett migrations- och demokratimuseum. På vilket sätt hör demokrati och migration ihop? Jag ger ett stort leende till min kollega och samordnare som sitter här mitt emot mig. Det är en fråga vi diskuterar fram och tillbaka hela tiden. Men jag tror att vi landar lite i det du var inne i, det här med. Det handlar i grunden om rättigheter. Vi har till och med varit inne och pratat om mänskliga rättigheter. Men jag tror att man måste vara lite tydligare än så. Men jag tror att man måste ta. Alltså allting går alltid tillbaka till att man vill någonting med det man gör. Och vill man ha ett nationellt museum som behandlar på något vis frågor kring demokrati och migration, så måste man börja i ett form av rättighetsperspektiv som faktiskt inbegriper allt det vi har pratat om här idag. Att som vi fungerar väldigt mycket, om vi går tillbaka till att vi pratar om kultur och museer som var frågan, så det är inget rätt, det finns inget rättighetsperspektiv här. Det finns inget rättighetsperspektiv i kultur. Det finns ett godtyckesperspektiv ibland, om jag riktigt ska hårdra det, och jag vet att jag är ganska vass nu, men jag jobbar själv med det, så jag ser det som självkritik, att det finns en definitionsrätt som vi lägger på oss själva. Och jag tror att om vi ska prata om ett demokratimuseum, så måste vi prata om vem är det som har rätt att definiera vad som är kulturarv, helt enkelt. Jag tror att det är där vi landar någonstans i de här frågorna. För att det är ju inte demokrati, migration, de hänger inte direkt ihop på det viset. Men vi bollar de här frågorna för fullt just nu. Jag också tänker på det här med att man ofta pratar om att man ska öppna upp institutionerna och de offentliga rummen och medierna, och man ska släppa in och man ska och så vidare. Jag tror att man måste sluta prata om att man ska släppa in. Hade jag väntat på att någon ska släppa in mig någonstans, så hade jag fortfarande väntat. Det, liksom, det funkar inte så. Det är bättre att krossa det. Ja, men ja. Faktiskt. Mm. Och jag tror att det finns också lite för mycket sånt snack att nej, men man släpps inte in, det är stängt, det är homogent, det är liksom, de rekryterar varandra och så vidare. Det finns också ett ansvar att man ska liksom kräva och gå framåt själv, tycker jag. Och det tycker jag också att det är något som vi pratar för lite om.
Absolut, och det som händer bland en del minoriteter idag är den här separatismen. Mm. Den gör att de söker sig inte till institutionerna för att ha en dialog om att vad är våra förväntningar, utan istället går man och gömmer sig. Och det och håller på med sitt och sitter och surar. Nu är jag väldigt hård, men det är en del av det här arvet. Och jag tycker att vi tittar allt för lite på USA. Inte för att USA har löst problemen eller USA är fantastiskt, men för att USA har problemen kommit så pass långt att man tvingades stanna och tänka och kom med en del lösningar som jag tycker är väldigt intressanta, men de har inte fungerat fullt ut för att de kom lite för sent. Och då kanske ska vi inte vänta lika länge. Vi kanske kan låna en del och anpassa det till, då apropå svenska modellen, till svenska modellen i den mån den finns kvar, på ett sätt som passar oss för att föregå, så att säga, historien. För att vi håller på att få samma bild där minoriteter går åt separatisthållet, staten försöker i efterhand fixa till det lite, och institutioner finns i mitten, inte minst kulturinstitutioner, och har inga verktyg eftersom lagstiftningen har inte levererat på det planet och sitter och våndas. Men hur ska vi göra? Då blir ju den typen av retorik då att men vi måste släppa in. Det är inte det handlar om. Om vi får återgå, du var inte med när vi gick runt utställningen, men som jag ser det då, den här utställningen om forntiden, den äldsta utställningen, är att den inte i någon mening representerar någon idag, varken dig eller mig eller någon annan här inne, utan det är ju helt främmande människor, allihopa de här är oss totalt främmande i en positiv bemärkelse. Och ändå så sitter vi här nu och säger vi är problematiskt för det representeras inte på utställningarna. Så man skulle ju kunna gå till vem som helst och säga, men det där är, alla de där, där inne är främlingar. Mm. Jag har inte byggt dem på något annat sätt och det går heller inte att se någonting annat. Det jag såg som problemen är ju snarare vem det talas om, och det är en högre grad en hierarkisk problematik där som man kanske inte kan känna sig igen i. Och den tycker jag att man kan bygga på. Däremot så är det ju inte kopplat till etnicitet och identitet så, en sån utställning. Varför uppfattas det ändå så? Så jag tror inte att det är utställningen i sig som man ser på det sättet, utan det är institutionen som man inte ser som sin. Ja, det är stället, byggnaden. Ja, man ser det inte som man ser inte som att det är mitt museum. Det är liksom någonting som är till för mig. Jag tror att det är snarare det handlar om. Jag tror där finns ju värt att överväga tanken igen, som du Eva var inne på. Jag trycker på det en gång till. Kanske lyssna lite mer, kanske dra in i debatten och i samtalet lite med den nya generationen som är faktiskt född här. Som det är de som är framtiden. Det är, men också att om 20 år kommer det att handla om dem på museerna, eller om 30 år eller 40 år. Det kommer inte att handla om mig. Jag är främling. Min passé, min historia är främling. Min framtid är också främling. Det låter väldigt tragiskt, det är inte så tragiskt egentligen, men jag är dömd till det. Liksom. Det är sånt i livet. Va? Men det här är en generation som född med olika kulturer, men som är född här. De är här, de är en del av. Det är de som har framtiden. Och de orden får faktiskt avsluta samtalet.